Hallå, hallå, välkommen tillbaka. Jag har tappat rösten, inte helt dock, men nästan. Jag har jätteont i halsen. Jag vet inte, jag har haft någon vecka nu. Så att man borde kanske ligga i sin säng istället för att ranta omkring. Men kolla vilket väder det är. Sen är vindrankan där. Den blir röd på, jag tycker den ser död ut. Men det ska tydligen vara så. Men den ska bli röd på vintern i alla fall. Men jag tycker den slänger av sig löven. Den kan få dött. Vad vet jag. Vi är på väg till, eller vi ska åka till Kävlinge. Är det va? Inte Käglinge. Nej, Kävlinge med V. Det där får jag aldrig rätt på. Det är vissa ord som jag aldrig får rätt på. OBD uttag är ett uttal. Och Kävlinge och Käglinge. De två orden, det får jag nog leva med att jag inte reda ut. Men han är på väg, lillpågen. Vi ska se här nu, jag tycker jag hör. Alltså när han kommer så hör man ju det. Ja, det måste vara han. Fullkomlig galen den pojken. Stäng av musiken pojk! Jag blir stämd av både YouTube och all möjligt annat. Hallå lillpågen! Välkommen hem! Tack far! Till lillefar! Oh, man. Är det bra med dig? Det var bra själv då. Jo, det är bra. Härligt. Ska vi åka till Kävlinge? Ja. Vi får ta och gå ut här i solen. Ja. Dels på grund av att det är kallt och dels på grund av att det blir bättre bil. Ja, men. Vad är det för fel på dig, höll jag på att säga? På mig är det mycket fel. Är på dig? Ja, det kan man det veta. Men bilen då? Ja, det är däckfel är det. Det är däckfel, ja. Har någon inställning? Halloj. Ja. Har vi snackat om? Ja. Jag pratade precis, eller jag berättade precis för folk att vi ska åka där till Kävlinge. Ja, till Daniel. Och dra upp byxorna pojk. Du är inte klok. Inte så mycket. Ser lagom bonnigt ut då. Det är däcken här som ska bytas då va? Ja. Det var många som klagade förra gången. Och det ska bli sommardäck igen va? Du ska inte ta på vinterdäcken än. Nej inte än. Fast det är lite kallt ute faktiskt då. Ja, men det gör inte så mycket. Det var kul. Ja. Ja, ja. Nej, men då packar vi väl ihop grejerna så drar vi söder över. Ja. En liten shawarma först på det, eller vad säger du? Ja, men. Eller en gyros. Så himla gott i Lund. Ja. Då kör vi ner till Gastelyckan. Man ska vara ute efter de kontinentala. Vilka kontinentala? Hållarna. Vi ska inte ragga brudar, Simon. Vi ska byta däck. I denna kan man haffa mycket brudar. Kan man det ha? Är det där svarta taket som är? Du, vad är det som är där? Fattas det något på listen? Nej. Nej, det ska vara så. Ja. Ja, då så. Men hur du Simon? Då drar vi till Kävlinge. Ja. Då så. Då var vi på väg. Ska vi först åka till Gastelyckan och käka en shawarma som är drängt i fett. Och sås. En ko i sås till knäna. Ja, oh men, och vi är ombytta för vi ska in i storstan. Ja, men. Så både, jag har nästan hela kläder på mig. Lite målarfärg och lite ål. Men när det står hela så är de okej. Okay. Oh ja, men. Om du har jeans på dig numera. Ja, man är en storstadskille. Det är ju det man är ju. Ja. Och, du bor i Växjö ju. Jajamän. Ja, men. Rätt så nära BSR. Ja, i norr. Ja. Ja. Vad tänkte jag på? Berätta Simon när du var med körkortet. Det tror jag det finns folk där ute som kan lära sig någonting utav. Jag körde en gnutta för snabbt. bara en gnutta. Hur liten gnutta då? 51 km över gränsen. Så då klippte han mig direkt den polisen. Ja, det värsta var det var i min bil. Ja, det var min prövotid. Men det gick ut nu, provotid va? Ja, den är över nu i alla fall. Ja. Andra gången. Så att, men det betyder ju inte att du ska köra som en idiot. Ja. Du ska titta på din pappas goda exempel. Ja, det är ju där jag har lärt mig allt av. Ja, precis. Och kör fint och lugn med. Ja, just det. Du glömde det. Ja, har du stora plånboken med nu när vi ska göra däckbyte? Jajamän. Vad blev det nu för däck? Det var... Michelin Sport 4. Michelin Sport 4, det är ett sommardäck. Det är ett sommardäck, ja. Så du tänker lägga på sommardäcken nu och sen så byter du till vinterdäck sen? Ja. Och så lägger du ner sommardäcken i förrådet? Precis, för vinterdäck har jag redan. Ja. Och jag vill inte bli bötfälld för sommardäcken. För som många poängterade i den förra videon så är de för dåliga. Ja, och snea också tydligen. Ja, snea med.
Undan! Har du bromsolja i bensinen eller? Nu säger att den... Jag vet inte om man säger det, men du kanske kan sätta på slow motion eller något. Den skakar sjukt snabbt. Ja, för det är det som är grejen här. Det är inte riktigt så obvious. Nej, man känner det med det. Ja, man känner det i rum. Kan du inte köra om den där idioterna? Eller idioter, idiot. Det är en folkavagn. Ja, det är en idiot. Så får inte säga, för då får vi alla folkvagnsanhängare på nacken. Folkvagnsanhängare, det tycker jag är de trevligaste människorna. Ja, jag gillar dem. De gör jag galen med. Simon, han har blivit förälskad i bilen som kör där bakom en röd Volvo. Jag tror den heter Fusion Red eller något sånt. Ja. Helt förälskad är den. Oj, det var en gammal Mersa. Ja. Jag har kanske en gammal Mersa på gång förresten. En 450 SL. Ska inte bli klar med den här svarta mövla bilen? Jo, men jag... Men jag ska bara ha in den på min tomt, den där mässan. Du ska bara stå där så täcka över den. Och... Du dirigerar här nu. Ja, precis. Jag har aldrig varit här. Här, mina vänner. Det här är Gastelyckan i Lund. I, vad blir det? Det blir Västra Lund. Nej, Södra Lund blir det nog. Det är kvitta. Det är Gastelyckan helt enkelt. Och här på Gastelyckan så ligger det en massa bilfirmor. Och här ligger också en kebab-kiosk här borta. Här har vi Fiat och Subaru och Jeep. Här köpte jag min första Saab. Där du ska in efter Jeep-skylten. Där, han är nu. Där borta, mina vänner. Där ligger shawarma-stället. Här, nu är vi hos mina kebab-killar här, vet du. De här är ena hajar på. Du har minnes som elefanter, de här två alltså. Här står 40 man i kö. Jag är inte nu, för nu är det tomt här. Här står 40 man i kö. De kommer ihåg vad varenda en ska ha här. Men kommer du ihåg vad jag ska ha då? Ja. Vad ska jag ha då? Kycklingrulle med... Extra vitlökssås. Jajamän. Och en liten bit ost på toppen. Fixar vi. Gott. Jag tror vi ska ha två sådana. Två stycken identiska. Och lillpågen ska också ha en här. Gott. Det här är Lunds godaste... Shawarma, kebab, kyckling ställe. Supergott och trevligt folk. Nu ska vi äta. Nu ska vi äta. Gud. Kolla här mina herrar. Masso. Eller inte masso, lagom. Ja, det räcker, det räcker. På det här stället så ska man passa sig vad man säger, vet du. Och de tar en på orden. Så jag vill också ha lite mildsås, tack. Enligt devisen att mer är alltid bättre. Nice it. Du får vänta på din, Simon. 10 sekunder. Han är på gång. Ska vi äta här? Vi är ute i god tid för en gångs skull. Då så, Simon. Var är framme? Var är vi i Kävlinge? Ja, men. Så tidigt, ja. Ja, men. En hel timme. Nej, 20 minuter. Ja, det var väl ändå till att ta in. Här borta ligger det. Kör du bara rakt över rondellerna. Michelin. Nej, det där inne. GT Däckservice. Vad det heter. Eller det vet jag. Det ser fint ut. Ja då. Här är det ordning redan. Ser helt nybyggt ut ju. Ja, det är en fin verkstad faktiskt. Fin att kolla. Nu tänker jag ju med Simon att du kanske till en omväxling skulle försöka uppdatera dig. Eller vad heter det, uppföra dig. Ska vi se. Vad tror du om det, Simon? Jag tror inte på den idén. Ja, här har vi. Hej Daniel! Då var C30 uppe. Nu är det dags för framvagnsjustering för den. Daniel, du sa ju vid förra bilen att det var dåliga däck. Nej, det sa vi då. Ja, det sa du. Men du sa att det var att framvagnsjustering var fel. Eller vagn under kvartiet. Julinställningen var fel. Julinställningen. Så var fel. Precis. Jag tar bort kameran. Här kan vi kolla lite på julen. Här så kan du kanske förklara. Förklara, Daniel. Eller du ska bara spruta på det här först. Vilket ska vi förklara?
Jo, men de här däcken. Ja. Du sa ju, och många med dig, att det var fel hjulinställning. Och det kunde du se på däcket. Ja, om man kollar på insidan. Så är det helt uppslitet här. Okej. Okay. Det betyder att du har för mycket tog allt. Ja. Men du kar däcket på utsidan. Det ser jag nu. Ja. Båda hjulen står ju utåt i framkant. Vänta, Donny. Kan du förklara en gång till, Donny? Ja, det vänder lite. Jag ser inte dig, Donny. Du är huvudlös igen. Nu så, nu ser du. Förklara, Donny. Varför de är slitna, däcken är slitna på insidan. På insidan, ja. Och då har du för mycket vinkel utåt. To out. Ja, okej. Det ska ju vara snyggt, säger ungdomarna. Nej, det är inte det. Det är den här kampen. Kamp, det frågar jag också. Men okej, det är det handlar om helt enkelt då. Ja. Nu har du tappat huvudet igen då. Ja, ja. Och nu måste du jobba också, det är ju det. Där borta, så skickar de mot varandra. Kan man säga hur snälla de är jämfört med varandra. Och detta var bak, innan på styr. Okej, vad med den där 2,97 då uppe, kamber. Vet du, så den gick från 2,97 till 1,14. Eller 1,06. Det är därifrån. Ja, det är därifrån. Ja, okay. Det var ju fett rörigt det här ju. Man kan ju säga som så här att det där ljud har de lyckats med i det här programmet. Alltså, mycket givande ljud. Faktiskt så. Vi sitter och designar sådana här program, Simon, över dagarna. Men det var länge sedan vi jobbade med just den här grafiken. Ja, tack. Ja, nu ser man. Jag vet inte om det är någon som har någon nytta av det här, men ni kan ju få se det ändå. Daniel, vi får motorvärleda upp fler däckar. Min husbil måste ha nya däck. Ja, det sa jag till dig. De är så himla roliga alltså. Och frågan är, man måste göra en justering av den också. För den är... Det kan jag inte göra. Nej. Nej, det är också, alltså, jag har kört på dem. Jag tror de är 7 år gamla, de däcken. Ja, då är det däck som varit. Det är sådana däck som inte fanns. Ja, just det skulle vi fråga dig med. Ja, det skulle jag göra, kommer in det. Så jag har samma uppfattning att all-around-däck är ju totalt värdelöst. Nej, ja, det var inte det han sa. Nej, finns det? Nej, finns det inte. Det är lite värre, du menar att det inte finns däck som inte menar? Ja, det är lite osäkt. Men så fick jag höra att i Norrland så kör de ofta med det. Ja, de kör med ungdomar och vinkor. Ja, precis. Det är för att när det behövs det ju inte... Det var inte det hugget som man får... Ja, det var inte huggdäck då. För jag har ju testat båda nu. Odubbade och dubbade och dubbade. Det är så mycket bättre här nere. I och med att det är så mycket is på banorna. Ja. Ja, då har jag förstått det rätt. Men där har du också skilda meningar. Nej, men det är därför man hela tiden måste säga en uppfattning. Ja. För att annars är det någon annan som har en annan uppfattning. Så blir det bara en diskussionsgrupp. Det här var det minsta av allihopa. Ja. Ja, jag har skrivit ett däck. Ja. Känner du hur lättare de är för dem? Man gör smörigt själv. Ja, jag tycker att du får inte alla ord. Jag tror att man har gjort något bra så har man i själva verket bara ställt in för sig. Ja, ja. Ja, för vet du, när den kronhylsan är borta så är det 18 istället för 19. Ja. Men de kronhylsorna var sjukt irriterande för de fastnar ju där inne hela tiden. Sitter den fast? Mm. Det ska den inte göra. Jag har ju smörjt den som du sa. Då ska den inte sitta fast. Var har du smörjt? Nej, det har du inte alls. Jo. Nej. Alla de här ska vara. Men det är inte de som du ska smörja. Okej. Okay. Ska det smör? Och där ska, ja, det ska jag. Du sa ju till så det var. Det ser du väl? Det har inget smör, ja. Men det blir alldeles snack. Jag tror det är någon som har lurat mig. Har han lite sandpapper? Men vänta, måste man smörja varje gång? Sandpapper, det kör vi inte med. Nej, vad kör man då? Sån här fint. Så kör man in i navet med den, va? Så har bilen så kan man köra i fem. Nu ska jag komma runt här och se vad han gör. Nu måste jag
smörja varje gång jag byter däck. Mm. Vad är det du gör nu då? Ta bort rost. Okay. Mellan muttrarna eller bultarna? Ja, och på navet. Det är mycket bra. Ja. För någon sån där kärra och ha det i, det har man inte här på bygget, eller? Jo. Men det är roligt att rulla det. Ja, gå bort av. Jag fick två. Det var skitsvårt. Hur gjorde du det så snabbt innan? Han lutade åt ena hållet, sa jag. Det är det man kallar för kampervinkel. Men vill inte jag köra på dig? Nej, jag flyttar mig. Daniel? Ja? För att störa dig mest möjligt nu, så vill jag att du nu klart och tydligt svarar på denna frågan. Ja. Vill du gifta dig med mig? Nej, tack. Okej. Okay. Då har jag bara en fråga kvar. Vinter, jul, däck. Ja. Dubb eller odubb. Och nu blir det här ju en åsikt. Och det finns en massa åsikter där ute. Ja, det finns jättemycket. Ja, det finns jättemycket. Men vad tycker du? Jag personligen rekommenderar dubbdäck. Okej. Okay. Varum, som tysken säger. Ja, för vi har rätt mycket svart is. Svart is? Ja. Har vi det? Jag tror det var vitt. Okej. Okay. Sån is du inte ser. Och så har bara som vägbanan är blöt. Okej. Okay. Och då hjälper inte friktionsdäck. För friktionsdäck, det är det som jag kallar åretruntdäck. Ja. Och det är det som du säger inte finns. Ja. Nej, menar du? Nej. Det finns inte där. Men okej. Okay. Men som jag på min husbil, jag kör ju med friktionsdäck. Jag kör med vinterdäck åt om då, alltså man då. Ja. Ja. Men det funkar alldeles utmärkt. Ja. Jag har haft dem i 7 år. Nu är de sletna, men jag har haft dem i 7 år. Du kör ju inte på vintertid. Du kör ju också. Jag kör lite på vintertid också. Det är därför jag köpte de friktionsdäcken. Ja. Jag har ställt mina frågor. Nej, det har inte jag någon kvar. Jag såg att du tog det hjulet där och från andra sidan bak och flyttade hit fram. Ja. Varför? Varför? Alltså lite vikt på detta hjulet. Det är inga vikter på det hjulet? Nej. Okej, okay, så man vill ha de med lägst vikter på fram? Ja. Okay. Men rotationsriktningen ska fortfarande vara densamma? Det har ingen rotation på det så. Är det inte det? Nej, jag har bara in- och utsida. Men när det kommer till sen om jag ska byta tillbaks nästa år, då ska ju de bästa däcken vara bak. Att den diskussionen ska vi inte in i. Det går vi inte in på. Nej, för den har jag varit inne i en gång innan och det kommer jag knappt levande ur. Nej, jag sa, jag fick dödsblick. Ja. Det finns ju de som hävdar att de bästa ska sitta fram. De tillhör jag. Jo. Och så finns det de som hävdar att de bästa ska sitta bak. Och de tillhör jag inte. Nej. Men de har säkert rätt. Och, jag, och snälla, skriv inte på denna fråga. Jag orkar inte. Ja, det kommer bli jättemånga kommentarer. Men vilket är korrekt då? Alltså, det finns inget. Nej, det tror jag inte. Vi lämnar den, va? Jag pallar inte med den, alltså. Jag bara vill veta till nästa gång. Ja, men du ska bara sätta de bästa fram. Nej, nästa gång du ska skifta. Ring hos mig, så får vi det. Ja. Men nu har vi fått avlivat myten då om det här med all-round-deck, som jag kallar dem för. Mm. Och sen så har vi fått prata om det med... Jag har glömt vad vi pratade om. Men det var intressant. Va? Nej, jag använder inte moment. Jag skulle precis fråga, det är momentnyckel. Det vet man inte vad det är på det här stället.
Simon har ju tummen mitt i näven och ingen näven har kommit till benen. Det var som min chef sa till mig när jag gick och utbildade mig. Tror det eller ej, jag har en utbildning. Då sa han det, hur hårt ska jag spänna det? Spänt det sist det sitter. Sitter det fast? Ja, det gör det. Ja, men då har du spänt det. Det blir kul för mig nästa månad när jag ska byta. Ja, men då kör vi inte Daniel, fixar han det. Ja, just det. Hörni grabbar, yep. Och mest Daniel, för det är ju han som har gjort jobbet. Kommer du in på slutet och tar ett här? Alltså, du kan ställa dig där också. Vad heter du? André. André, ja. Följer du också mig? Jajamän. André, för det känner jag igen nämligen. Ja, det är någon... Kommenterar du ofta? Nej. Ja. Det är den andra André. Han jobbar på... Är det... Det är väl. Det är inte han André som är gift med Bambi? Nej, han heter Andy. Andy. Ja, för det är någon André här från dessa bygder som kommenterar ganska ofta. Ja, bra. Ah, okay. Då så mina herrar, André och Daniel. Tusen tack för... Tusen tack för idag. Nu ska vi ut och provköra den där. Och så hoppas vi att den inte skakar. Och skakar den, Daniel, så står vi hemma på din parkeringsplats med en köttyxa sen. Men skakar den inte kommer jag gråta av glädje. Nej, gör inte det, för det är du som ska köra. Yes. Gott, tusen tack. Tack ska ni ha för idag. Tack. Då åker vi vidare i livet. Men nu ska vi först ut och provköra det här åbäket. Ha det gott. Hej, hej. Hejdå. Då lämnar vi GT Däckservice i Kävlinge. Och nu hoppas vi att den inte skakar i ratten. Give it up, maestro. Testar vi med de nya däcken. Skakar inte. Ja. Går som ett himla spjut. Tänk nu på att du har helt nya däck. Ja. Kan vara lite olja på dem. Men det skakar fortfarande lite när bromsar. Men det är nu. Ja, det är bromsarna. Det behöver vi inte bry dig om. Men det, ska det är skivorna. De skulle vi byta ändå. Men nu. Ratten är helt spikrak. Jag känner inget skak i gumpen förutom vägen då. Känner du något? Nej. Gott Simon. Ja, det är härligt. Nu är livet gott att leva igen, va? Jag tackar Daniel så hjärtligt. Det gör jag. Ja, gud va. Bilen är fixad. Det var allt för denna gången. Nu ska vi åka tillbaka till hör. Tusen tack Daniel för hjälpen. Tack så mycket. Och tack till GT Däckservice att vi fick besvära er och stå i vägen hela tiden. Så det var allt för idag. Ha det gött så länge, så hörs vi snart igen. Hej då! Nice.